Tjena grabbar, läget? Det var Animal här. Jag ville bara hälsa att får jag höra ett enda hot, vem som än ringer, det är sista gången jag säger det. Sen det blir neuros, det blir fyrverkeri. Jag njuter av det här. Jag hoppas ni läser nyheterna. Det är krigszon i min block. Media de stämplar oss foxtrot. Man är för min liga. Han vill ha krig, kom då vi krigar. Brorsan vi får han att lida. Deras klivare vilar, får vi en go. Man är vi skit i civila. September månad 2023 kommer gå in i historien för väldigt tragiska och hemska skäl. Idag, vid inspelningen av denna video, som är tidigt på torsdagsmorgonen den 28 september, så har vi dessutom 3 hela dagar kvar av månaden. Den kurdiska räven på ena sidan och på den andra sidan finns Ismail Abdo och andra. En fjärdedel av alla dödsskjutningar i Sverige under 2023 har skett i september. Där majoriteten av offren och de drabbade hör till internkonflikten inom det kriminella nätverket Foxtrot. 11 personer har skjutits ihjäl bara i september. Det gör det till den dödligaste månaden sedan polisen började föra statistik. Ett nytt dystert rekord. En nattsvart månad. Våldsvågen vi är mitt inne i är exceptionell. Bland offren finns gängkriminella, men majoriteten av de som har drabbats av dåden är helt oskyldiga civila och anhöriga till aktörer. Alla gränser och spärrar har passerats. Den pågående gängvåldsvågen fortsätter plåga landet och allt yngre personer faller offer för ett allt brutalare gängvåld. Majoriteten av den senaste tidens händelser kan spåras tillbaka till konflikten mellan kurdiska räven Rawa Majid och hans tidigare kompanjon Ismail Abdo, jordgubben. En konflikt som bara i september lett till omkring 15 sprängningar och 25 skjutningar och minst 9 personer har fått sätta livet till. Förutom skrämseltekniken riktad mot motståndaren bygger man också sitt varumärke via media. I takt med att motståndarsidans aggression mot kurdiska räven och sveken inom den egna organisationen växer blir våldet brutalare. Otroligt mycket har hänt inom bara drygt 24 timmar inom denna Foxtrot-konflikt. Om ni vill att vi gör en längre video som djupdyker i detta, som tar upp alla dåd attentat inom denna konflikt, skriv det i kommentarerna. På 12 timmar dog 3 personer i 2 skjutningar och en sprängning i Stockholm och i Uppsala. Ytterligare en person blev skottskadad. 26 september. På tisdagskvällen vid klockan 22.36 får polisen in ett larm vid Åkersberga i norra Stockholm. En man i 60-årsåldern blev beskjuten med flera skott utanför sin bostad. Minst ett av skotten träffade den äldre mannen. Räddningstjänsten larmades ut till platsen före skjutningen om en brand. Husägaren i Åkersberga vaknade upp av en brand vid ytterdörren. Han försökte då ta sig ut genom altanen på baksidan av huset. Där blev han beskjuten, men trots att han var skadad lyckades han larma polis, ambulans och släcka branden vid ytterdörren själv. Gärningsmannen, en eller flera, flydde från platsen. Offret fördes till sjukhus med allvarliga men inte livshotande skador. Men det var inte den skadade äldre mannen som var måltavlan. Husägaren är tidigare ostraffad och har ingen koppling till kriminalitet. Polisen misstänker att det rör sig om en felskjutning. Det finns en person med kopplingar till Foxtrot skriven på en adress i närområdet. 27 september. Klockan 18.43 på onsdagskvällen fick polisen in larm om skottlossning i Fruängen i södra Stockholm. Minst 67 skott ska ha avlossats. En 18-årig man hade skjutits med flera skott på en gräsmatta vid Mälarhöjdens IP inför ett stort antal vittnen. 18-åringen vårdades på platsen, men hans liv gick inte att rädda. Dödsoffret är rapparen Aduli som fyllde 18 år månaden innan. Enligt uppgifter ska rapparen även ha blivit påkörd av gärningsmännens bil. Enligt uppgifter var rapparen kopplad till Foxtrot-konflikten och ska tillhöra kurdiska rävens sida. Han ska vid tillfället för mordet varit i sällskap med flera andra personer som ska ha klarat sig. Skotten var avsedda för rapparen. Rapparen ska bland annat på sin Instagram skrivit "Free Sicke", en referens till en 16-åring som nu är åtalad för att ha mördat en 15-årig pojke i Skogås i södra Stockholm i januari 2023. Ett fall vi tar upp och går igenom senare i denna video. Mordet filmades av en av gärningsmännen och skyttarna
I videon avlossas skott från flera män sittandes i en bil mot en person som ligger på gräset precis bredvid. Videon publicerades och spreds på ett Instagram-konto och fick sedan ytterligare spridning på andra forum. Vid klockan 23:54 samma kväll kallades polisen till en annan skottlossning i Jobro i Haninge söder om Stockholm. Jobro uppges vara uppdelat där några är på Kurdiska rävens sida medan andra har tagit Ismail Abdos parti i den här internkonflikten. Vid Moränvägen och Jobro centrum öppnade enligt uppgifter gärningsmän eld med ett automatvapen och polisen hittar 2 skottskadade personer på platsen. Den ena var så allvarligt skadad att han avled av sina skador. Den andra mannen fördes till sjukhus och har inte livshotande skador. 3 personer har gripits efter dödsskjutningen och polisen undersöker om en bilkrock i området vid Krogtäppan i norra Jobro under natten kan ha varit en avledande manöver kopplad till dödsskjutningen. Shit, vad är det här? 28 september, några timmar senare efter dödsskjutningarna, 03:45 på torsdagsmorgonen, fick polisen larm om en massiv explosion i ett villaområde i Fullerö vid Storvreta utanför Uppsala. 2 hus blev helt förstörda i explosionen som var så kraftig att även 3 intilliggande hus skadades. En 25-årig kvinna får allvarliga skador av explosionen och avlider av sina skador. 12 timmar, 3 personer mördade. Adressen Böljemånsvägen i Fullerö, Storvreta i Uppsala har tidigare uppmärksammats när samma hus besköts med automatvapen från en bil i januari 2023 mitt i dåvarande våldsvåg mellan Dalen-nätverket och Kurdiska rävens då intakta kriminella nätverk Foxtrot, alltså innan internkonflikten. Den nu bombade adressen stod med på Dalen-nätverkets kartläggning av fiender, den så kallade dödslistan. 2 män har enligt uppgifter gripits i närheten av området och anhållits av åklagare efter sprängningen misstänkta för mord och grov allmänfarlig ödeläggelse. Polisen i Uppsala höll tidigare i veckan en pressträff med anledning av den senaste tidens våldsdåd i staden. Ett 30-tal personer sitter häktade i den pågående konflikten. Närmare hälften av dessa är under 18 år. Polisen i Uppsala påstår att man har lyckats stoppa flera av de här allvarliga dåden. Det handlar också om frihetsberövanden av individer som både har genomfört eller varit på väg att genomföra allvarliga dåd. Man har även gjort stora beslag av vapen och explosiva föremål. Tror ni det här någonsin får ett slut? Om du vill att vi fortsätter täcka denna våldsvåg intensivt och att vi djupdyker i denna extremt råa konflikt, gilla den här videon och skriv det i kommentarerna. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen då det hjälper oss mycket. Nätverket Foxtrot leds enligt polisen av Rawa Majid, 37 år gammal, även kallad den Kurdiska räven. Han är häktad i utvaron misstänkt för omfattande narkotikahandel samt förberedelse till mord. Nätverket är inblandat i flera våldsamma konflikter, bland annat med Dalen-nätverket och Bandidos MC. Tidigare år pekades Kurdiska räven ut som den drivande kraften bakom våldsvågen i Stockholm, Uppsala och Sundsvall. Men nu har en intern splittring i toppskiktet av Foxtrot uppstått och Rawa Majid uppges stå på den ena sidan och Ismail Abdo, 33 år gammal, även kallad jordgubben i media, som tidigare varit en del av ledarskiktet, på den andra. Flera nyckelpersoner inom nätverket har vänt sig mot Kurdiska räven och huvudkonflikten står enligt uppgifter mellan Majid och 33-åriga Ismail som tidigare varit en av hans närmaste män. Abdo är sedan tidigare dömd för bland annat vapeninnehav och grovt narkotikabrott. 2016 dömdes han till fängelse i 5,5 år. Sedan förra hösten är han häktad i sin utevaro misstänkt för bland annat synnerligen grov narkotikasmuggling gällande 100 kilo amfetamin, men han är nu turkisk medborgare precis som sin forna vän Kurdiska räven och lämnas inte ut av Turkiet. Ett aktuellt gängmål i rätten tar upp ett misstänkt dubbelspel från Kurdiska rävens sida
Enligt åklagaren misstänks han ha lurat sina egna knarkkurier och stulit narkotika från en annan person inom Foxtrot-nätverket. Chattar i förundersökningen pekar på att det handlar om en person som kallas Dr. Phil, ett alias som polisen kopplar till Ismail Abdo. Splittringen inom Foxtrot ska bero på många olika saker, bland annat det vi precis har nämnt, men även stora skulder. Den 28 januari 2023 sköts en 15-årig pojke ihjäl av en annan 15-årig pojke i Skogås centrum. Kurdiska räven misstänks ha beställt mordet som hämndaktion, medan Bro och Zero-nätverket har medverkat, och det är ett fall vi går igenom senare i videon. Splittringen inom Foxtrot-nätverket har lett till flera våldsdåd i Turkiet. En händelse i den nya konflikten ägde rum i Istanbul den 6 september. 2 män kör upp på en moped vid ett café i stadsdelen Maslak i Istanbul på onsdagskvällen den 6 september. Båda är klädda i hjälm och registreringsskylten på mopeden är täckt. Plötsligt öppnar mannen eld mot kaféet där flera personer börjar skjuta tillbaka. Sedan flyr måltavlorna personerna inne på kaféet snabbt i en minibuss. En kafébesökare, en man från Azerbaijan, ska skadas i skottlossningen och förs till sjukhus. 9 tomma 9 mm patroner hittades i området. Polisen tog upp jakten på minibussen och lyckades identifiera registreringsskylten. Totalt 7 personer greps. Av dessa var 6 svenska medborgare. Det genomfördes även husrannsakningar i de misstänktas hem och fordon. Då hittades vapen, en betydande mängd ammunition och olika typer av narkotika. Inom ett dygn tillbaka i Sverige, alltså den 7 september, blir en 58-årig kvinna skjuten till döds i sin bostad i Gränby i Uppsala. Hon befann sig inne i huset och blev skjuten till döds med skott i bröstet. Den mördade kvinnan är mamma till den 33-åriga rivalen Ismail Abdo, och polisens ledande teori är att mordet är en direkt hämnd för angreppet mot kurdiska räven. Under de kommande 2 veckorna skjuts 7 personer till döds i Stockholm och Uppsala som polisen misstänker är kopplade till den nya konflikten enligt uppgifter. På lördagen den 9 september i stadsdelen Stenhagen i Uppsala strök en okänd man omkring utanför kurdiska rävens svärmors bostad. Grannar iakttog hur han ringde på dörren 2 gånger utan att någon öppnade. Kort efteråt runt 23:30 besköts grannbostaden. Den 11 september på måndagen hittades en 13-årig pojke, Milo, som har varit anmäld försvunnen i några dagar, skjuten till döds i ett skogsområde nära Handen i Haninge. Han har blivit skjuten i huvudet och enligt åklagaren så har Milo utsatts för det grova och fullständigt hänsynslösa gängvåldet. Uppsala 12 september. På tisdagsmorgonen kommer det in larm om en skottskadad person i ett trapphus på Salabacksgatan i Uppsala vid klockan 05.16. Skriven på adressen är en av kurdiska rävens kusiner. Kusinens namn finns även med på den så kallade dödslistan där namn och adresser till Dalen-nätverkets fiender står uppradade. Det rör sig om en felskjutning. En helt oskyldig ung man har blivit skjuten med flera skott när han är på väg till jobbet tidigt på morgonen och han avlider av sina skador. Onsdag 13 september. Strax före klockan 4 på onsdagsmorgonen larmades polisen om skottlossning i stadsdelen Stenhagen i Uppsala. En nära anhörig till kurdiska räven har koppling till adressen där skottlossningen ägde rum. En 17-årig pojke grips i området. Senare har 2 unga män, 18 respektive 19 år gamla, gripits i Malmö. Minst en av de unga männen är kopplade till grupperingen som kallar sig själva Rosengårds rovdjur. Den 13 september i Vasastan blir 19-årige Giovanni skjuten till döds på Vanidisgatan i centrala Stockholm. Torsdagen 14 september i Hageby i Norrköping. Skottlossning mot en lägenhetsdörr där måltavlan är en anhörig till en 22-årig man som gripits i Turkiet i Istanbul efter skottlossningen där den 6 september. 3 kvinnor och en man har anhållits på sannolika skäl misstänkta för mordförsök och grovt vapenbrott. En 21-årig kvinna, en 19-årig kvinna och en 21-årig man är misstänkta för medhjälp till mordförsök och grovt vapenbrott. En 17-årig flicka är misstänkt för vapenbrott men släpptes efter häktesförhandling på fri fot. Samtliga är sedan tidigare ostraffade.
14 september vid klockan 19.54 på torsdagskvällen hittas en 17-årig pojke som precis fyllt år veckan innan ihjälskjuten i ett bostadsområde i Västertorp i södra Stockholm. Det framkommer i en annan FUP att dödsoffret i december 2022 har umgåtts med Josef Key som kopplas till nätverket Foxtrot, och Josef Key dömdes till ett långt fängelsestraff för mordplaner riktade mot rapparen Trife som ingår i Dalen-nätverket som Kurdiska räven har ett blodigt krig med. Samma torsdag 14 september, flera skott avlossas in i en dörr till ett radhus i Jobro söder om Stockholm. Måltavlan för attacken är en med kopplingar till Zero-nätverket. Kort därefter greps 2 tonåringar, en 16-åring och en 14-åring. Den yngsta av pojkarna släpptes senare på fri fot eftersom han inte är straffmyndig. Men han är fortfarande misstänkt för inblandning i skjutningen. 16-åringen sitter misstänkt för försök till mord och grovt vapenbrott. Dådet tros ha styrt av en 21-årig man som även han är häktad på sannolika skäl, misstänkt för försök till mord och 2 fall av involverande av underårig i kriminalitet. En teori som nu utreds är enligt uppgifter att 21-åringen kan ha varit delaktig i planeringen av flera dåd. 15 september, en explosion på fredagen vid ett flerfamiljshus i Upplandsbro i norra Stockholm. Flera medlemmar av Bronätverket har kopplingar till adressen och Bronätverket är nära allierade med Kurdiska räven och Foxtrot. Den 16 september på lördagskvällen blir en 39-årig man ihjälskjuten bakifrån i ryggen och huvudet i Råcksta i västra Stockholm. På söndagen den 17 september i Nyköping exploderade det vid en villa i Brandkärr. Skriven på adressen är en man i 35-årsåldern som av polisen misstänks vara inblandad i organiserad brottslighet. Tidigt på måndagsmorgonen den 18 september en lägenhetsdörr beskjuts i ett flerfamiljshus i Handen i Haninge i södra Stockholm. Samma dag på måndagskvällen vid klockan 22.04 beskjuts en annan lägenhet i Handen i Haninge. Måltavlan är en ung man med kopplingar till Zero-nätverket som är skriven på adressen. På tisdagen 19 september blir en lägenhet på Lidingö beskjuten. En lägenhetsdörr i Larsberg har under natten beskjutits med flera skott inifrån trapphuset. En av de misstänkta och häktade skyttarna från skjutningen i Jobro den 14 september är skriven på adressen. Det var den 25 april 2023 som polisen gjorde ett stort beslag av vapen och narkotika i en villa i Södertälje. Man fann enligt uppgifter då närmare 40 skjutvapen och 100 kilo narkotika, bland annat ecstasy och amfetamin. Sedan tidigare sitter 3 personer häktade i ärendet misstänkta för synnerligen grovt vapen- och narkotikabrott. Och nu begärs alltså även Kurdiska räven som befinner sig i Turkiet häktad i sin utevaro för detta. Svenska myndigheter har länge jagat Rawa Majid Kurdiska räven. Han har varit häktad i sin utevaro och internationellt efterlyst sedan augusti 2020. Efter att Kurdiska räven greps i Turkiet förra våren begärde åklagaren honom utlämnad till Sverige men fick avslag med motivering att Kurdiska räven blivit turkisk medborgare. Men i en nu pågående rättsprocess mot Kurdiska räven om urkundsförfalskning i Turkiet så kan det sluta med att han får indraget medborgarskap, visar turkiska domstolshandlingar. När Kurdiska räven fick turkisk medborgarskap genom investeringar i landet fick han också skydd mot att bli utlämnad till Sverige. Men sedan förra året pågår en rättegång där den kända gängledaren anklagas för förfalskning. Det ska ha skett i samband med att han blev turkisk medborgare. I Turkiet är Rawa Majid registrerad i ett helt annat namn, Miran Otman. Namnet kommer från ett irakiskt pass som ska ha använts som grund för hans turkiska identitetshandlingar och medborgarskap. Fallets åklagare menar att det har förekommit förfalskningsbrott i samband med att han blev medborgare i Turkiet. Kurdiska räven anklagas för att försöka undfly kopplingen till sin svenska identitet och hans efterlysning av Interpol. Om han döms i målet väntas hans medborgarskap att dras in, vilket helt förändrar hans möjligheter att undkomma rättvisan för brott i Sverige. Någonting som med största sannolikhet skulle sluta med livstidsfängelse för honom.
Hans medborgarskap kan dras in och i så fall kan han utelämnas eftersom han inte längre är turkisk medborgare. Domstolen i den turkiska kuststaden Bodrum har hittills haft 2 förhandlingar. Nästa förhandling i rättegången är planerad i november. Var tror ni denna extremt våldsamma och blodiga internkonflikt mellan nätverket Foxtrot slutar? Vi backar tillbaka till januari 2023. En intensiv och upptrappande konflikt pågår mellan Kurdiska rävens Foxtrot och Dalen-nätverket sedan december, där hämndaktioner avlöser varandra dagligen, timme efter timme. Larmet om skottlossning i Skogås centrum i södra Stockholm kom in klockan 6:12 den 28 januari 2023. Våldsvågen med dagliga skjutningar och sprängningar över hela Sverige på grund av konflikten mellan Kurdiska räven och hans nätverk Foxtrot och deras krig mot Greken och Dalen-nätverket har varit en vardag i snart en månad när polisen larmas till södra sidan av Stockholm till Skogås i Huddinge kommun. En 15-årig pojke mördades brutalt när han satt ensam på en sushi-restaurang då en beväpnad gärningsman stegade in och utan förvarning sköt honom i huvudet. Han har lurats till platsen av en vän för att mördas enligt åklagaren. Efter en omfattande brottsutredning åtalas nu 10 personer för inblandning i mordet. Brottsrubriceringarna är mord, medhjälp till mord, förberedelse till mord, stämpling till mord, grovt vapenbrott, narkotikabrott och underlåtenhet att avslöja brott. Den yngsta åtalade är skytten, som då var 15 men är nu 16 år, och den äldsta är 27 år. Och storebror till Josef Key, som vi redan gjort en video om hans mordplaner mot rapparen Trife inom samma konflikt. En person är häktad för anstiftan till mordet och utredning mot honom pågår fortfarande. Det är ingen mindre än 25-åriga rapparen Mowgli från Upplandsbro. Han och hans bröder tillhör Bronätverket som är allierade med Kurdiska räven. Mowgli anses ligga bakom aliaset Jokern i chattarna som planerar mordet i Skogås. Mordet på 15-åringen är en del av gängupprörelsen mellan nätverk Foxtrot och Dalen-nätverket. Åklagarens utredning har visat att motivet till mordet är en skjutning mot ett bostadshus 9 dagar tidigare, där pappan till den så kallade Kurdiska räven har varit bosatt tidigare. Efter dåden riktade mot Kurdiska rävens anhöriga cirkulerade rykten på sociala medier bland annat att det 15-åriga offret Ali var en av utförarna av skjutningen. Louise Gucci misstänks ha beordrat dödsskjutningen i Skogås. Ibo, även kallad Louise Gucci, 21 år, är i detta fall misstänkt för stämpling till mord, och han dömdes tidigare i år till 18 års fängelse för inblandning i andra grova våldsbrott som skedde 3 dagar i följd i södra Stockholm i januari. Ibo ska på uppdrag av Rava, Kurdiska räven Majid, 37 år gammal, har förmått 14- och 15-åriga pojkar att utföra dåden, bland annat mot rapparen Trife, då en dörr i Fruängen besköts med ett automatvapen, och även en ung man besköts i Enskededalen på öppen gata mitt på ljusa dagen. Ibo dömdes för anstiftan till försök till mord, anstiftan till förberedelse till mord och grovt vapenbrott. Ibo kopplas till det så kallade Zero-nätverket från Jobro som är väldigt nära till Foxtrot-nätverket, i alla fall historiskt. Han ska ha agerat på uppdrag av Kurdiska räven. I polisutredningar finns bilder på honom där han bär en guldring med rävmotiv, en symbol för att visa samhörighet med Kurdiska räven. Utredningen av mordet i Skogås talar starkt för att 15-åringen, offret, gick till restaurangen med en vän som sedan lämnade platsen, och offret har suttit på en av stolarna på sushi-restaurangen och befunnit sig med sitt huvud vänt mot entrédörren, och den sammantagna bedömningen ger att skytten har vid det tillfället då kulan avlossats stått i närheten av kassadisken. Offret har varit sittande och haft sitt huvud vänt mot skytten i samband med att skottet avlossades. En ricochet har skett då kulan slår i fönsterlisten så att kulbanan ändrar riktning och kulan hamnar i kartongen.
Obduktionen avslöjar att 15-åringen har en skottskada genom huvudet med ingångsöppning strax till vänster om inre ögonvrån och utgångsöppning i bakhuvudets nedre del på vänster sida. Polisens uppfattning är att bland annat denna chatt beskriver hur skytten är på väg till Skogås med taxi från Fisksätra och att en person finns där som har blivit lurad till platsen. Kompisen han chattar med ber den åtalade skytten, Sicke, att vara försiktig för att annars kommer han få sitta länge. Lite senare svarar Sicke att han är klar och skriver "One shot, one kill". Sicke beskriver närmare kortfattat hur dådet gick tillväga på ett väldigt brutalt och iskallt sätt och även hur han mår efter att ha utfört mordet. En av dödsoffrets vänner är misstänkt för medhjälp till mord genom att ha lurat målsägande till platsen, goat honom och haft kontakt med eventuella medgärningsmän. På bland annat Flashback cirkulerade på morddagen en bild på dödsoffret och polisen anser att det är möjligt att skytten tagit en bild på dödsoffret efter han har blivit skjuten. Detta kan vara ett sätt att visa för uppdragsgivare att man genomfört uppdraget så man kan få sin betalning, enligt polisen. Motivet för mordet. På natten 19 januari vid 2:15 skjuts det mot en lägenhetsdörr, vilket troligtvis i efterhand är en felskjutning. På angränsande adress har tidigare pappan till Rawa Majid, kurdiska räven, varit bosatt. Uppgifter gör gällande att dödsoffret varit med vid denna skjutning och att det kan ha varit motivet till varför han skjuts till döds i Skogås 28 januari. Det framkommer att dödsoffret har varit i kontakt med rapparen och gängmedlemmen från gänget 23 Street samma dag och i närtid skjutningen mot kurdiska rävens pappa. 23 Street-gänget är nära allierade med Dalen-nätverket som har en konflikt med just kurdiska räven och nätverket Foxtrot. Uppgifter i utredningen visar att man har försökt iscensätta mordet på dödsoffret redan 23 och 26 januari, bland annat för att vapnet som skulle användas inte fungerade. Dödsoffret anar oråd på morddagen när han mässar med en nu åtalad vän och säger då flera gånger skämtsamt: "Här luktar goish" och "din goare", men offret lyssnar inte på sin magkänsla. Samtidigt har den nu åtalade vännen Snapchat-konversationer med aliaset Jokern, som polisen menar är rapparen Mowgli. Jokern skriver att offret inte kommer ha en chans. Mowgli lämnade Sverige för Turkiet redan den 25 januari, 3 dagar innan mordet. I signalchattar på morddagen mellan skytten och Jokern framgår att Jokern flera gånger skriver om ersättningen. Han skriver att han kan lämna pengarna vart skytten vill. Jokern skriver att han garanterar skytten 200 000 kronor om offret dör. Dessa meddelanden kan tolkas som att Jokern kan bestämma över ersättningens storlek samt att han kan se till att ordna så att pengarna levereras. Detta kan jämföras med kommande uppgifter som visar att Mowglis vän Salim hade kontakt med Mowgli 2 dagar efter Skogåsmordet i samband med att den nu åtalade misstänkta skytten fick betalt för att ha utfört dödsskjutningen. Betalningen skedde 30 januari, 2 dagar efter mordet, vid Hjärtstensvägen i Kungsängen. Dagen efter har mottagit den påstådda betalningen för mordet, alltså den 31 januari, så spenderar Sicke 3 999 kronor på en Moose Knuckles-jacka på varuhuset NK samt ett par skor i gallerian för 1 699 kronor. Allt betalas i kontanter. En stor summa kontanter som han och hans vänner även poserar med i olika typer av bilder. Den åtalade skytten Sicke och hans vän grips av polis tidigt på morgonen den 2 februari. Åtalad är bland annat den misstänkta åtalade skytten Sicke, som nu är 16 år, men vid mordtillfället var han 15 år och han är åtalad för grovt vapenbrott och mord. På grund av sin låga ålder kan han få max 4 år. 21-åriga Ibbo, a.k.a. Louise Gucci, är åtalad för stämpling till mord. Även en nu 16-åring är åtalad för stämpling till mord samt grovt skyddande av brottsling.
Ibbo och 16-åringen har tillsammans och i samråd med varandra och andra beslutat att dödsoffret, Ali, skulle dödas. 16-åringen har på uppdrag av Ibbo samlat in information om offret och sökt anstifta annan person att lura offret till en plats där han skulle dödas. 16-åringen har även erbjudit sig själv att döda offret. Nu 18-åriga S och Z är åtalade för förberedelse till mord. De båda ska tillsammans med andra gärningsmän i samråd, bland annat i Bro och Skogås, beslutat att offret skulle dödas. De har den 20 januari 2023 tillsammans med andra gärningsmän haft ett gemensamt planeringsmöte på Örnstigen i Upplandsbro. Josef Key, som dömdes för mordplaner mot rapparen Trife i Dalen-nätverket, har en storebror som nu blivit åtalad för medhjälp till mord samt medhjälp till grovt vapenbrott tillsammans med en 20-åring från samma område. En minderårig person har morddagen åkt taxi med en pistol, mordvapnet, från Bagarmossen till Skogås. I Skogås har denna överlämnat pistolen till skytten. Pistolen har därefter använts vid mordet på offret. 17-åriga Matti är åtalad för medhjälp till mord. Han ska mellan 20 och 28 januari 2023 planerat och organiserat brottets utförande, lämnat information och mottagit information samt den 28 januari 2023 under dagen varit i målsägandens sällskap och informerat bland annat skytten om var målsäganden befunnit sig. Han har strax innan mordet lämnat platsen och åkt iväg med tåg. Uppgifterna som har lämnats har varit sådana att målsäganden kunnat lokaliseras och dödas. –18-åriga B har under perioden 26-28 januari 2023 planerat och organiserat brottets utförande. Han har förmedlat morduppdraget åt skytten och instruerat denna om hur han skulle fly från brottsplatsen, vilka kläder han skulle ha på sig vid brottets genomförande och vart han skulle åka efter mordet. Han har även den 28 januari bokat en taxi till skytten och där skytten gömt sig efter mordet i en lägenhet som B har disponerat. 18-åriga B är även han åtalad för medhjälp till mord. Åtal mot ytterligare personer, bland annat Mowgli, anses komma längre fram och det får tiden utvisa. Tror ni de åtalade kommer bli fällda för sin inblandning i det brutala mordet och tror ni rappare Mowgli till slut kommer åtalas? Skriv i kommentarerna vad ni tror och vad för video och ämnen ni vill att vi tar upp nästa gång. Glöm inte att gilla videon och framförallt prenumerera på kanalen. Och glöm inte att följa oss på Instagram och TikTok för 24/7 uppdateringar om gängbrott. Tjena grabbar, läget? Det var Animal här. Jag ville bara hälsa att ingen rör Strängnäs. Strängnäs är mitt område. Får jag höra ett enda hot? Jag vet inte, tralala. Vem som än ringer, jag kommer knulla er från topp till tå. Det här är sista gången jag säger det. Sen det blir neuros, det blir fyrverkeri. Jag kommer smälla varenda trapp, skjuta varenda huvud. Jag njuter av det här. Jag hoppas ni läser nyheterna. Kurdiska räven och hans kriminella nätverk Foxtrot, samt allierade Zero och Bro-nätverket har varit väldigt omskrivna sedan december 2022 när deras konflikt med Dalen-nätverket tog fart. Konflikten visar inga tecken på att vara över, men nu finns det ännu mer anledning att tro att det värsta fortfarande är att vänta. Det har nyligen skett en intern splittring inom Foxtrot-nätverket och det finns inflytelserika personer som är inblandade och har valt olika sidor i inbördeskriget. Utomlands har både människor kidnappats och beskjutits på grund av detta. Under natten till torsdag 7 september som en 58-årig kvinna hittades livlös i sitt hus i Gränby i Uppsala. Hon blev skjuten till döds med skott i bröstet. 2 personer kunde senare anhållas. En 19-årig man och en 15-årig pojke häktades senare under söndagen på sannolika skäl misstänkta för mord och grovt vapenbrott i Gränby, Uppsala. I början av samma vecka fick polisen larm om att en namngiven 19-årig man hade tagit på sig uppdrag att utföra ett beställningsmord i Uppsala. En förundersökning om förberedelse till mord inleddes och lades åt sidan på grund av att uppgifterna var så pass vaga enligt polisen. Kort därefter sköts den 58-åriga kvinnan till döds och nu sitter samma 19-åring anhållen
på sannolika skäl misstänkt för dödsskjutningen. Dödsoffret kopplas genom sin son till kurdiska rävens kriminella nätverk Foxtrot. Enligt uppgifter ska han länge ha haft en central roll i nätverket. Men efter en intern splittring i nätverket ska mannen som tillhör en stor klan från Malmö och kurdiska räven vara fiender. Vid 23:36 på lördagskvällen den 9 september, knappt 2 dagar efter mordet på mamman, blir en lägenhet beskjuten i stadsdelen Stenhagen i Uppsala. Skjutningen har dock riktats mot fel nummer på gatan och måltavlan är egentligen kurdiska rävens svärmor. På en annan adress precis bredvid är kurdiska rävens frus mamma skriven. Detta anses alltså vara en hämndaktion för mordet på kvinnan 2 dagar tidigare. Kurdiska rävens svärmor var inte hemma vid skottlossningen, men hon är övertygad om att hon var måltavlan. Hon säger att hon har fått berättat för sig att någon först knackade på hennes dörr. När ingen öppnade dörren avlossades ett skott som träffade huset bredvid. Under följande natt arbetade polisen vid en adress i Upplands Väsby norr om Stockholm. Och den adressen har koppling till en person i det övre skiktet av Foxtrot-nätverket. Och ärendet handlar om en misstänkt sprängladdning. Den 12 september på tisdagsmorgonen kommer in ett larm om en skottskadad ung man i ett trapphus på Salabacksgatan i Uppsala vid klockan 5:16 på morgonen. Skriven på adressen är en av kurdiska rävens kusiner. Kusinens namn finns även med på den så kallade dödslistan, där namn och adresser till Dalen-nätverkets fiender står uppradade. Det visar sig tragiskt nog röra sig om en felskjutning. En oskyldig ung man i 20-årsåldern har blivit skjuten med flera skott och blir allvarligt och livshotande skadad. Han avlider senare av sina skador. Denna konflikt har varit fullständigt hänsynslös och det är tyvärr inte första gången helt oskyldiga människor med ingen som helst koppling till konflikten har blivit drabbade av extremt våld eller avlidit. Men hur kom vi hit och vad tror ni splittringen inom Foxtrot beror på? Vi vet i alla fall hur våldsvågen började, och det började med en konflikt med Dalen-nätverket över Sundsvallsmarknaden, vilket vi går igenom nu. Rättegången mot de över 20 personerna som misstänks för inblandning i flera våldsdåd i Sundsvall är just nu pågående. I centrum står KP, en 21-årig man som pekats ut som huvudman i målet, och den kurdiska rävens och nätverket Foxtrots förlängda arm i Sundsvall. Totalt tros ett 10-tal mord ha planerats och till sin hjälp har 21-åringen haft en dödslista. KP misstänks ha koordinerat flera mordförsök genom skjutningar och sprängningar, allt för att i slutändan kunna kontrollera Sundsvalls narkotikamarknad. Han ska ingenstans inshallah. Redan imorgon är han i krokodilens mun. Meddelandet skickades från 21-åriga Sundsvallsbon KP, som pekats ut som Rava, kurdiska räven, Majids närmaste man i Sundsvall. Mottagaren är en person som har anlitats för att spana på ett tilltänkt mordoffer och som kartlagt offrets vanor för att sedan rapportera det till KP. KP ska dessutom varit med i Dalen-nätverkets lokala gruppering i Sundsvall, men sedan har brutit med sina gamla vänner och gått över till motståndarsidan, till kurdiska räven och nätverket Foxtrot. Mikael Greken Tenesos beskrivs som en ledare i Dalen-nätverket. De 2 frontfigurerna i gängkriget är några av Sveriges mest jagade män, och båda gömmer sig utomlands undan häktningar i Sverige. Spåren av deras konflikt har det följt mängder av våldsdåd, sprängningar och mord som jäckat polisen. Båda grupperingar har också flera nätverk under sig som valt att vara lojala med respektive sida. Dessa sysslar också med narkotikahandel och finns på en rad olika platser i landet, däribland Sundsvall. När KP, som kom att bli central i det stora gängåtalet i slutet av förra året, kände sig illa behandlad av sina kumpaner, såddes fröet till det som nu spelas upp under en av landets största gängrättegångar hittills. Det hela börjar med några chattmeddelanden i november 2022. Konversationen inleds med att KP känner sig just illa behandlad av vännerna i Dalen-nätverket. Det är i alla fall hans version när han säger sig ha blivit nonchalerad. Det kommer även anklagelser om att hans vänner har försökt goat honom till en annan person. Han skriver till en person på sin egen sida att du ska få krig nu, jag ska knulla dig och ni ska få se. Sedan sker en skjutning i Sundsvall
Den 2 december 2022 beskjuts mottagaren av meddelandet på öppen gata. KP tros därmed ha tagit klivet på allvar och bytt sida. Numera tillhör han nätverk Foxtrots konstellation. Detta styrks av att han själv på Snapchat berättar om Foxtrots mål. Att bli största narkotikahandlaren i Västernorrland och utradera konkurrensen. Men det som parterna tror sker i det dolda bevakas av polisen. Polisens spanare och utredare har nämligen genom dataövervakning i realtid kunnat följa det som sker. Medan de olika sidorna kartlägger hur de ska mörda sina fiender följs de av polisen som dels kan avstyra det som planerat, dels använda det i den utredning som nu blivit offentlig. Totalt tros ett 10-tal mord ha planerats och till sin hjälp har 21-åriga KP haft en dödslista. Den konflikt som tog sin början i november eskalerar ännu ett steg i januari 2023. Tidigt på morgonen den 18 januari ger sig greken själv in i en diskussion med KP. Först försöker han förmå honom att inte gå med i kurdiska rävens nätverk. Du tror räven bryr sig om din familj, frågar han i chattkonversationen. Det handlar inte om det. Det handlar om att du går med räven mot mig. Du ger dig in i något som inte kommer sluta bra. Greken använder sig av aliaset Plata och Plomo. Samtidigt som greken skriver med KP så pratar KP parallellt med en annan man som är lojal med kurdiska räven. Han talar bland annat om för KP vad han ska skriva i den pågående konversationen med greken. Säg att vi kommer köra på gatan, men eftersom vi inte hittar er och ni gömmer så måste vi locka fram era horungar, uppmanas KP att skriva. Greken blir då förbannad. Greken skriver att KP snart kommer gråta blod och att anhöriga och familj också är i fara på grund av KPs sidbyte. Räven har bara 15-åringar. Jag har snipers. Riktiga mördare. Du kommer bli jagad för resten av ditt liv. Du är död. Kort därefter kan polisen följa hur KP misstänks planera ett mord på en medlem ur Dalen-nätverket den 20 januari. Till sin hjälp har KP och nätverk Foxtrot en mängd personer som kommer från andra delar av landet. 3 så kallade klivare, de som utför dåden, skyttarna, reser från Borås, Jönköping och Huskvarna för att trycka av. De ges i uppdrag att detonera en bomb utanför bostaden där måltavlan från Dalen-nätverket bor. Ytterligare 3 skyttar reser från Sölvesborg, Kristianstad, Tenhult. De har fått i uppdrag att genomföra ett mord på en annan medlem ur Dalen-nätverket och har med sig en pistol av märket Glock. Slutligen reser också 2 bombkunniga personer upp från Bålsta och Solna i Stockholm för att förse Foxtrot-nätverket med sprängmedel. Bland de just nämnda personerna är samtliga mellan 18 och 26 år gamla. I åtalet figurerar också 2 15-åriga pojkar som vid tiden hade rymt från sina SIS-hem. Själva planeringen av gärningarna beskrivs ingående i utredningen. Chattkonversationen visar ledarna som instruerar utförarna på en sällan skådad brutalitet. Följande exempel är tagna ur planeringen med att spränga en bostad som tillhör en ledande person i Dalen-nätverket. Målet är att det ska bli Ciao Bella med personen där inne. Spräng hela hans horbalkong i luften, skriver aliaset Hamado från nätverk Foxtrot. Utförarna instrueras att inte synas på övervakningskameror någonstans och i planeringen kommer de överens om att ungarna ska utföra dåden. Det framgår i utredningen att det är en uttalad strategi att använda just minderåriga som soldater. De lockas bland annat med pengar och den centrala KP är noga med att man inte kan backa ur om man väl har sagt ja. Där det framkommer att ett av de tilltänkta offrens flickvän kan befinna sig i bostaden som ska angripas får utförarna följande order av KP. Döda henne också om det behövs. Det är inga problem. Även på Foxtrot-sidan finns kvinnor. 3 av de åtalade, 37, 22 och 19 år gamla, förekommer i utredningen misstänkta för grovt narkotikabrott, synnerligen grovt vapenbrott, medhjälp till förberedelse till mord 22-åringen och förberedelse till mord 37-åringen. En av dem skulle också agera lockbete. Den 37-åriga småbarnsmamman har, vad det verkar som i alla fall, haft en nära relation till KP
I samband med att han planerar ett mord på en högt uppsatt man i Dalen-nätverket skriver han till kvinnan: "Jag vill att du gör en tjänst till mig, hjärtat. Tjänsten består av att hon ska kontakta måltavlan, 20-åriga lokala rapparen Waffy, på Snapchat och be om att få köpa hasch av honom. Därefter ska hon locka honom att ses för att överlämna narkotikan. På så vis ska måltavlan, alltså rapparen, lockas ut och skjutas. KP förmår också kvinnan att förvara 2 AK-47 och flera kilo kokain i sitt hem, där det finns ett minderårigt barn. Älskling, det du gör nu bevisar mycket till mig när du redan vet vad som kommer hända han", skriver KP. När KP berättar att fienden ska wackas, mördas, svarar kvinnan: "Haha, du är störd min älskling." Även den 19-åriga kvinnan som står åtalad är misstänkt för att ha förvarat vapen och narkotika i sitt hem för Foxtrot-nätverkets räkning. Samma 19-åriga kvinna ska också ha skjutsat skyttarna till brottsplatsen den 2 december 2022 när flera Dalen-medlemmar utsattes för ett dåd. En av dem träffades av skotten som avlossades och skadades allvarligt, men överlevde. Men längre än till just planeringen kommer inte gänget. Den 26 januari ändras allt. Tills dess har polisen följt varje steg i planeringen och timmar före attentaten gör de sitt drag. Polisen slår till mot en rad fastigheter i Sundsvall och hittar bland annat termosbomber, automatkarbiner och pistoler. Där grips flera av de nu 24 åtalade personerna. En 28-årig man som är en av de åtalade har nämligen sålt droger för omkring 1,5 miljoner kronor. Dessa har han fått in genom Swish-betalningar. I den publicerade utredningen står köparna listade med namn. När det gäller de åtalade är det dock få som samarbetar i utredningen. Många frågor lämnas obesvarade och inga kommentarer är ett återkommande svar från de åtalade. 21-åriga KP själv nekar till samtliga anklagelser och hävdar att mobiltelefonen och chattarna som kopplas till honom och som är polisens största bevisning mot honom inte är hans. I böcker som han har lånat har det också hittats anteckningar där det står "ingen kommentar" hela vägen. Till synes en uppmaning till andra gripna om att inte besvara polisens frågor. Sundsvallområdet har inte varit lugnt dock sedan den stora insatsen i januari 2023. Bland annat en händelse den 9 juli visar sig vara en fortsättning på gängkriget. Då på kvällen hittades 2 tonårspojkar allvarligt skadade i området Sidsjö i Sundsvall. Pojkarna hittades söndagen den 9 juli blödande och svårt skadade sedan de sökt hjälp i en villa i Sidsjö. Beskedet från sjukhuset efteråt var att de vårdades för allvarliga skador men att deras tillstånd var stabilt. I utredningen kom tonårspojkarnas syfte med att resa till Sundsvall och mordplanerna fram. Händelsen slutade med att de pojkar som tros ha skickats till Sundsvall med uppdrag att mörda själva kidnappades och utsattes för ett mordförsök. På ena sidan av uppgörelsen i Sidsjö fanns det 2 pojkar och en äldre man som tros ha skickats ut av kurdiska räven i syfte att verkställa ett mord i Sundsvall. De båda pojkarna sitter idag häktade för mordplanerna och även den något äldre mannen är häktad för synnerligen grovt vapenbrott och för inblandning i samma mordplaner som pojkarna. Deras äldre kumpan är skriven i Blekinge men har bott i Sundsvall i omgångar. När gängkonflikten utspelade sig i vintras var han bosatt på Kuben, bara ett stenkast från den lokala ledaren i Dalen-nätverket. 20-åriga rapparen Waffy. Rapparen var en av dem som skulle mördas i vintras, men rapparen sitter nu själv häktad för mordförsöket på pojkarna i Sidsjön. På Dalen-nätverkets sidan finns 8 personer som misstänks för att ha rövat bort och försökt döda pojkarna. Dessa 8 kan kopplas till Dalen-nätverket, varav 4 av dem var måltavlor och tänkta mordoffer vid gängkriget i vintras. Rapparen Waffy samt KP var några av dem som blev häktade för ett brutalt mord 2020 den 7 december när en 33-årig man blev ihjälskjuten med flera skott i Korsta i Sundsvall.
De häktade släpptes och ingen åtalades för mordet. 21-åriga KP, född i maj 2022 och medborgare i Irak, är åtalad för grovt narkotikabrott, synnerligen grovt vapenbrott, förberedelse till mord, stämpling till mord, försök till allmänfarlig ödeläggelse, brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. KP är den centrala figuren i det stora åtalet. Han har lämnat sina tidigare vänner för att bli lojal med nätverk Foxtrot. Där har han förmått andra att hjälpa honom i planeringen av flera mord och våldsdåd, bland annat genom skjutvapenvåld. De flesta gärningarna hann aldrig fullbordas innan polisen ingrep. Åklagaren yrkar på att 21-åriga KP utvisas från Sverige och förbjuds att återvända. Våldsvågen i Stockholmsområdet fortsätter. Med vilken hastighet det grova våldet har eskalerat. Och nu pågår flera gängkonflikter. Det skrämmande och nya är att vi har ju 14-15-åringar som erbjuder sig att bli kontraktsmördare. Det är förfärligt. Vi inom polisen har varnat för det här länge. Eländet måste bli ett sånt starkt faktum innan vi får de förändringar som jag pekar på från polisens sida. Senaste våldsbrotten som har skett här i Stockholmsområdet, det är då kopplat till den kurdiska räven och en 24-årig man i Dalen-nätverket i södra Stockholm. 24-åringen ska då styra narkotikamarknaden i Sundsvall, och man tror då att den kurdiska räven nu vill ta över. Båda huvudmåltavlorna här som man ser, de som befinner sig utomlands, så att de här dåden har ju riktats mot personer i deras närhet för att skrämma fram dem eller genomföra olika markeringar. Det har inträffat minst 4 mord, 15 skottlossningar och 16 sprängningar i den nya våldsvåg som nu sveper över Stockholmstrakten. Sedan juldagen 2022 har det inträffat en rad våldsdåd med koppling till gängkriminalitet och olika konflikter, bland annat i Farsta och Hässelby i Stockholm. Fokuset och kopplingen till de flesta av dessa händelser är 2 män. 36-åriga kurdiska räven från Uppsala och 24-åriga greken från Stockholm. Enligt uppgifter så har det uppstått en konflikt mellan de 2 männen och deras respektive nätverk, allierade och samarbetande nätverk har dragits in i vevan. Enligt uppgifter så styr kurdiska räven en stor del av narkotikamarknaden i Sverige samt även delar av Norge, Finland och Danmark. Enligt vissa uppgifter så handlar det hela om en konflikt om att en man i Sundsvall som får sina varor av kurdiska räven, som är märkta med hans logotyp, som är en arg räv beväpnad med ett automatvapen där det står Foxes. Greken ska enligt dessa uppgifter sagt till mannen i Sundsvall att man inte får hämta varor från någon annan än honom. Vilket kurdiska räven inte ska ha reagerat bra på alls och då gick till attack. Det ska ha skett flera försök att prata och lösa situationen, men ena parten sägs då inte vara villig alls att diskutera saken. Kurdiska räven är den utpekade ledaren för nätverket Foxtrot, som polisen kallade. Andra kända smeknamn på dem i organisationen är Benzema, Ghost, Doktor med mera, som bor och styr detta utomlands. Enligt polisen så ingår vissa nyckelpersoner från Jobro söder om Stockholm samt Bro i Upplandsbro i norra Stockholm, Märsta och Uppsala i Foxtrot-nätverket. Kurdiska räven dömdes till fängelse i 8 år och 6 månader för grovt narkotikabrott, olovligt innehav av alkoholhaltiga drycker 2009. Domen fastställdes av Svea hovrätt året därpå och han satt på anstalt 28 april 2010 till och med 5 februari 2015. Sedan hann han bara vara ute i några månader innan han var inblandad i indrivningen av en skuld och dömdes för grov misshandel och människorov till fängelse i 1 år och 9 månader. Då förverkades 1 år och 5 månader av den villkorliga frigivningen.
Under husrannsakan hemma hos kurdiska räven hittades telefonkort samt guld från 2 olika rån. Så han dömdes i en efterföljande rättegång till ytterligare 6 månader i fängelse för grovt häleri. För den sammanlagda brottsligheten satt han på anstalt från 20 januari 2016 till och med 20 mars 2018. Den 5 juni 2018 skjuts Chad, ledaren för HSL, Headshot-ligan, ihjäl i sin bil i Barkarbystaden med 8 skott. Enligt utredningen så är kurdiska räven kusin med Chad. Efter några veckor hade polisen en relativt god bild av händelseförloppet, men det var en bild som grundade sig på underrättelser då tystnadskulturen var total och ärendet stod still. I april 2019 blir polisen kontaktad av en släkting till Chad som meddelar att han vill ha ett nytt förhör då han har mer info att lämna. Vid det nya förhöret 19 april 2019 berättade personen att han har pratat med Chads kompisar och att han då fått veta vad som hänt. Personen berättar att det är 3 nätverk som har gått ihop och tillsammans samlat in 1,5 miljoner kronor för att få Chad mördad. En gruppering som leds av Gringo, Rissning-nätverket. Den andra grupperingen kopplas till en musikgrupp i Tensta. Den tredje grupperingens namn eller deltagare är inte känd för personen. Hur gick mordet till? I förhöret framför personen följande tillvägagångssätt. U tar uppdraget att planera mordet. U bor i Barkarby, alldeles i närheten där Chad blev mördad. U meddelar en adress till kurdiska räven. Kurdiska räven kontaktar i sin tur Chad och ger honom direktiv att åka till adressen och därefter meddelar kurdiska räven till U att Chad är på plats. U meddelar då masken att Chad är på plats varpå masken ger chauffören Mahmoud order om att åka fram och stanna bredvid Chads bil. U befann sig inte i Sverige när mordet begicks och han var i Turkiet när mordet skedde. Personen är övertygad om att kurdiska räven var medveten om att Chad skulle bli mördad. Personen berättar att all kommunikation skedde på krypterade chattar som polisen inte kunde avlyssna. Undersökningsledaren bekräftar att en Encro-telefon påträffades i Chads bil på brottsplatsen. Kurdiska räven har aldrig dock i vår kännedom varit officiellt misstänkt i ärendet. Kurdiska räven är efterlyst för omfattande narkotikabrottslighet sedan sommaren 2020. Efter att krypterade Encrochat knäcktes har han varit permanent bosatt utomlands och internationellt efterlyst. Polisen säger att kurdiska räven är en av landets största drogsmugglare och att han länge varit en av landets mest eftersökta. Han häktades även i slutet av 2022 i sin utevaro för förberedelse till mord i början av 2022. Det rör sig om en konflikt mellan Bandidos MC som enligt polisen ledde till flera skottlossningar samt 2 mord 2022. En ska vara en ren felskjutning utanför Bandidos lokaler i Brandbergen söder om Stockholm och en annan på ett gym i centrala Stockholm där en Bandidos medlem var måltavlan men hans vän gick emellan och istället sköts ihjäl. Kurdiska räven har varit registrerad som utvandrad sedan 2019 och att han tros ha styrt narkotikaaffärer i Sverige utomlands. 2022 greps han i semesterorten Marmaris i sydvästra Turkiet där han levt i lyx under falsk identitet. Efter en väska med amerikanska dollar och turkisk lira motsvarande drygt 120 000 kronor hittades på en parkbänk i Turkiet, så lämnades väskan in till polisen av en parkarbetare och den kunde senare spåras till en irakisk skeppsredare. Polisen i Marmaris bjöd då in mannen till stationen för att komma och hämta ut väskan, vilket han då tackade ja till. Men när mannen kom ner till stationen uppfattade poliserna hans beteende som suspekt. Efter att ha sökt på hans bild i olika databaser på efterlysta brottslingar stod det klart att det inte var någon skeppsredare från Irak som han hade att göra med, utan den internationellt efterlyste narkotikahandlaren kurdiska räven. Samma dag slog polisen till mot hans lyxvilla där han greps och i huset ska enligt uppgifter minst 3 olicensierade vapen har hittats. Han är då samtidigt omhäktad i Sverige på sannolika skäl misstänkt för synnerligen grovt narkotikabrott och synnerligen grov narkotikasmuggling. 47 misstankar som är mer preciserade i tid och plats. Skulle han dömas för de brotten han misstänks för riskerar han ett fängelsestraff på upp till 10 år. Kurdiska räven får turkiskt medborgarskap trots att han sitter anhållen misstänkt för grov brottslighet.
Han befinner sig på fri fot och det är inte sannolikt att han lämnas ut till Sverige av Turkiet. Enligt uppgifter, om du investerar minst $400,000 i Turkiet, till exempel i fastigheter, så kan du söka för medborgarskap, och det i slutändan innebär att du inte kommer bli utlämnad till något annat land. Hur kan du ha blivit släppt när du är internationellt efterlyst? Jag är turkisk medborgare. Hur har det blivit det? Men det är ju så, när du investerar i landet blir du turkisk medborgare. Jag vill inte kommentera exakt, men jag menar det där. Bara allmänt, du vet hur reglerna är i Turkiet. Investerar i landet, du får ju turkisk medborgarskap. Det är ingen falskt det där. I en annan uppmärksammad händelse så blev enligt uppgifter en släkting, kusin till kurdiska räven, dömd till ett längre fängelsestraff för grova knark- och vapenbrott, och medan han avtjänar sitt straff på Kumlaanstalten bedrivit vapenhandel på utsidan. I avlyssnade samtal har han haft kontakt med kurdiska räven och avhandlat narkotikaskulder inklusive våldsanvändning i samband med detta. 24-åriga greken pekas ut som en ledande person i det som kallas Dalen-nätverket. När han satt häktad 2018 blev man påkommen med att försöka smuggla ut brev som polisen ansåg var en detaljerad genomgång av hur mycket narkotika som skulle skickas till olika langare, samt hur mycket pengar som skulle krävas in från skuldsatta personer. I texten listades mottagare för 30-35 kilo hasch i månaden, varav majoriteten skulle till Sundsvall. Greken har funnits med på Stockholmspolisens fokuslista över regionens 74 mest prioriterade personer i gängmiljön. Han är dömd för bland annat narkotikabrott, även grovt vapenbrott som han fick 2 års fängelse för. Förutom Dalen-nätverket har han vid flera gånger setts med det som nu är ena sidan av Farsta. Det gänget kallas 23 Street och anses ha ett nära samarbete med Dalen-nätverket, och ibland har polisen nästan ansett dem som ett och samma nätverk på grund av nära kopplingar. Den 2 december 2022 vid 20:35-tiden på fredagskvällen larmades polisen om en misstänkt skottlossning i Bosveden i Sundsvall, då en skadad man kom till akuten med måttliga skador. Polisen griper 3 personer följande veckor och 2 av dem blev anhållna för försök till mord. Den 3:e personen var misstänkt för medhjälp till försök till mord. Enligt uppgifter är det en av ledarna från Nacksta i Sundsvall som har blivit skjuten, och kurdiska räven ligger bakom det. Enligt uppgifterna så drar den våldsamma konflikten mellan greken och räven igång på allvar den 12 januari 2023. 04:07-tiden så beskjuts en dörr och fasaden till ett flerbostadshus i Kallhäll i Järfälla kommun i Stockholm. Adressen är kopplad till greken. 14 januari 2023. På lördagsförmiddagen upptäcks skotthål i en lägenhet i Märsta och tomhylsor hittas också på platsen, enligt polisen. Attacken är riktad mot greken. 15 januari 2023. På söndagen så detonerar en handgranat vid ett bostadshus i Uppsala med koppling till kurdiska räven. 17 januari 2023. På tisdagsmorgonen skadades en restaurang på Södermalm i Stockholm vid en kraftig explosion. Och polisen konstaterar snabbt att det handlar om en sprängladdning. Enligt uppgifter har släktingar till greken kopplingar till restaurangen, samt att vissa nätverkskriminella har brukat hålla till där. Ingen person skadades, men fastigheten får omfattande skador. 18 januari 2023. En ny bombexplosion sker dagen efter på onsdagsmorgonen. Denna gång vid en företagsfastighet i Kista i nordvästra Stockholm. Även denna attack är riktad mot greken. 19 januari 2023. Vid 02:12-tiden inkommer ett samtal om skottlossning i Fullerö cirka 1 mil norr om Uppsala. Huset träffades av ett flertal kulor och inne i huset befann sig flera personer. Ingen person kom till skada. Samma natt vid 03:06 har en gärningsman skjutit ett flertal skott genom en lägenhetsdörr i Farsta söder om Stockholm. Ingen person har skadats. 7 minuter senare vid 03:13 kommer det in larm om skottlossning i Husby på andra sidan Stockholm. En gärningsman har skjutit ett flertal skott in i en lägenhet i Husby. Ingen person har skadats. Samma dag på kvällen vid 22:06 inträffar en explosion i ett trapphus till ett höghus i Årsta. Ingen person har rapporterats skadad i händelsen. 20 januari 2023.
Vid 01:44 sker en skottlossning igen mot en lägenhet i Farsta. Minst 2 skott har skjutits genom ett fönster. Det befann sig personer inne i lägenheten, ingen kom till skada. För andra natten i rad blir en lägenhet i Farsta beskjuten. På adressen bor en ung man som även tidigare varit måltavla. 18:05 så inkommer det ett larm om att en lägenhetsdörr i Fruängen har blivit beskjuten med automatvapen. Inga uppgifter att någon person som befann sig i aktuell lägenhet skadas fysiskt. Det ska vara en kvinna och minst ett barn i lägenheten under skjutningen. Attacken är riktad mot rapparen Trife som kopplas till Dalen-nätverket. I Hammarbyhöjden vid en bevakad adress till en man som är kopplad till Dalen-nätverket och greken påbörjas biljakt strax efter 19:00 som slutade med en krasch och flera gripna. I Hammarbyhöjden har polisen försökt stoppa en bil med maskerade män i som vägrar stanna. Polisen för efter bilen till Gullmarsplan där den kolliderar. Det befann sig 3 personer i bilen. En 13- och 14-åring grips direkt och eftersom det fanns automatvapen i bilen är de misstänkta för grovt vapenbrott. Den tredje vuxna mannen greps efter en polisinsats där de hittar honom utomhus där han försökte gömma sig efter att ha flytt bilen. Vid 21:59 på fredagskvällen kallas polis och ambulans till Huvudstadscentrum i Solna med anledning av skottlossning och när polispatrullerna kom till platsen påträffades en 39-årig livlös man liggandes utomhus och konstateras avliden. Attacken ska vara riktad mot personer kopplade till greken, oklart om dödsoffret drabbades av en felskjutning eller förlupna kulor. Runt 20:23 på fredagskvällen larmade Stockholmspolisen på nytt. Denna gång handlade det om en hög smäll i ett flerbostadshus i centrala Skarpnäck i södra Stockholm. En detonation har skett i ett trapphus och materiella skador ska finnas men inga personer kom till skada när enligt uppgifter en handgranat kastas in i trapphuset. 21 januari 2023. Klockan 01:45 fick polisen samtal om skottlossning mot en dörr i en villa i Tumba i södra Stockholm. I bostaden fanns flera personer men ingen skadades vid händelsen. Tomhylsor har påträffats utanför bostaden. Attacken är riktad mot rapparen Rami som haft ett nära samarbete med Trife. Vid 15:21 kommer det larm om skottlossning i Enskededalen. En ung man blir beskjuten med flera skott men träffas inte. 3 personer greps kort efter händelsen i en bil på E4 i höjd med Lindvävartorpet och minst ett automatvapen ska hittats i bilen. De är misstänkta för grovt vapenbrott och mordförsök. 2 15-åringar grips och den tredje är runt 20 år. Attacken är riktad mot greken. 22 januari 2023. En biljakt inleddes på söndagskvällen när en bil avvek från en poliskontroll i Jobro söder om Stockholm. Bilen kunde senare stoppas i närheten av en restaurang och 4 personer sprang därifrån. Minst en pistol ska hittas och då har legat slängd på marken. Samtliga 4 fångas, blir frihetsberövade och misstänkta för grovt vapenbrott. De gripna ska ha varit en 14-årig pojke, de andra ska vara killar i övre tonåren och en vuxen man. Det är den 5:e mycket unga misstänkta gärningsman som gripits i Stockholm under den här helgen. 27 våldsdåd har skett i Stockholmsområdet sedan juldagen. 50% av de misstänkta är yngre än 18 år enligt polisen. Polisen har genomfört ett 30-tal gripande sedan våldsspiralen i Stockholmsområdet tog fart runt jul-nyårshelgen. Från och med slutet av januari arbetar ett 100-tal extra poliser från andra delar av Sverige för att inom 2 veckor bryta den extrema våldsvågen med skjutningar och sprängdåd. Det är mycket möjligt att vi har missat något med allt som har hänt på mycket kort tid samt saker som sedan inspelningen av videon. En sak är säker, att konflikten mellan kurdiska räven och greken som har bevisat sig dödlig med extremt mycket våldsdåd på kort tid så kan framtiden bara utvisa om det blir löst på något sätt eller bara eskalerar. Hur som helst kan vi inte komma på något liknande där så många unga har varit inblandade och så mycket skjutningar samt sprängdåd har skett på kort tid. Vad tycker ni om hela situationen?
Det visar sig sedan att skottlossningen i huvudstadscentrum är riktad mot 2 rappare och 4 till 5 andra personer kopplade till Dalen-nätverket. Rapparna är signade till ett skivbolag med kopplingar till Dalen-nätverket. Enligt uppgifter är det 2 skyttar, en Glock och en Walter som används och det skjuts mot alla som står på platsen. Ena vapnet ska även ha klickat. Enligt samma uppgifter träffas bara 39-åringen som också är vid platsen och inte är måltavlan för skotten och avlider. Efter det som kan beskrivas som några dagar av relativt lugn i Stockholm efter hemlig kameraövervakning har pågått vid utvalda adresser samtidigt som många har gripits, så började den intensiva konflikten mellan kurdiska räven och greken samt nätverket Foxtrot och Dalen och andra involverade nätverk eskalera igen i en andra våg. 26 januari 2023. Åklagarmyndigheten meddelar att 7 personer gripits och anhållits på grund av en blixtinsats efter tillslag på flera adresser i Sundsvall på torsdagskvällen. Flera är misstänkta för bland annat förberedelse till mord och grovt vapenbrott. Polisen gjorde tillslag på flera adresser runt om i Sundsvall under torsdagskvällen. 7 personer anhölls och automatvapen, knark och termosbomber togs i beslag. Vice chefsåklagaren och polisen i Sundsvall säger att de är mycket nöjda för att de genom den framgångsrika insatsen kunnat förhindra att flera grova våldsbrott skett. Bland annat ett mord och ett antal sprängningar. Enligt vissa uppgifter ska flera beväpnade personer ha gripits i en bil. Vid tillslaget var de maskerade och hade tejpat handleder och fotleder. Ett vanligt sätt att förhindra att lämna DNA vid ett brott. Av de som har anhållits har flera lokal förankring, men det var även personer som har rest in från andra städer enligt åklagaren. 2 av personerna var under 18 år. Enligt uppgifter så hittades minst 2 Kalashnikovs, 3 pistoler och 2 bomber i samband med insatserna. 4 av 7 anhållna häktas sedan under helgen. Det handlar bland annat om en kvinna i 20-årsåldern, en 22-årig man, en 20-årig man och en 17-årig pojke. Kvinnan häktades på sannolika skäl misstänkt för grovt vapenbrott och grovt narkotikabrott och har medgett brott. Misstankarna mot de övriga anhållna rör förberedelse till mord, grovt vapenbrott, grovt narkotikabrott och förberedelse till allmänfarlig ödeläggelse samt brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor, grovt brott. Dessa individer kopplas till kurdiska rävensidan av konflikten. I Stockholm greps också flera personer i räder i Solna och Sollentuna under torsdagen. Vid 15-tiden slog polisen till mot en bil i Sollentuna och 4 personer kunde gripas. Personer som skulle frihetsberövas i ett utredningsärende som rör grov brottslighet försökte komma undan polisen i Råsunda under torsdagskvällen. Minst 2 personer kunde gripas. Ett vapenliknande föremål togs i beslag och personerna misstänks för grovt brott mot vapenlagen. Det har ett samband med den grova brottslighet som vi har att arbeta med i Stockholm, säger polisen. I bägge ärenden är det individer enligt uppgifter misstänkta för inblandning i den senaste tidens våldsamheter och vissa för att vara bombmakare åt nätverket Foxtrot. 27 januari. Flera larm kom klockan 03.38 om en explosion. Explosionen hade inträffat vid ett flerfamiljshus i Akalla. Entrén skadades i detonationen, det blev skador på en port och några fönsterrutor. Attacken är riktad mot kurdiska räven, då en rappare kopplat till bronätverket är knuten till adressen. 28 januari. Polisen får ett larm om skottlossning i Skogås centrum söder om Stockholm i Huddinge kommun. Klockan 12:06 på lördagskvällen. Flera skott ska avlossats inne på en sushi-restaurang och en ung man ska ha träffats. Ett vittne som kom in på restaurangen strax efter skjutningen uppger att det då inte fanns någon gärningsman kvar på platsen. En ung man låg böjd över ett bord och under honom hade det samlats en pöl av blod. En person såg ut att gömma sig bakom disken medan andra personer satt som i chock, berättar vittnet. Enligt uppgifter ska minst 2 skott ha avlossats. Offret ska ha träffats minst en gång i bakhuvudet. Enligt uppgifter ska offret vara 15 år gammal och misstänktes vara inblandad i flera skottlossningar och sprängdåd utförda i januari.
Dödsoffret kopplas till Grekensidan av konflikten i Stockholm. En ung man under 18 år som är misstänkt för medhjälp till mord har gripits och anhållits enligt åklagarmyndigheten. 29 januari. Det första larmsamtalet från Finsta i Bro kom klockan 02.16 om en hög smäll. På plats kunde polisen konstatera att en port till ett flerfamiljshus fått omfattande skador. Adressen är kopplad till en rappare och hans 2 bröder. Samtliga anses av polisen ingå i Bronätverket som är knutna till nätverket Foxtrot, så attacken är riktad mot kurdiska räven. Klockan 03.59 samma natt kom larm om en ny explosion, den här gången i Upplands Väsby, på Hagvägen. På plats kunde polisen konstatera att en port hade sprängts vid ännu ett flerfamiljshus. Senare under söndagen meddelade polisen att en man i 25-årsåldern anhållits skäligen misstänkt för allmänfarlig ödeläggelse. Attacken är riktad mot kurdiska räven. Den 18 januari sprängdes det i Kista mot en adress kopplad till Greken. 3 män ska häktats för sprängningen i Kista. En 16-åring som även är häktad misstänkt för mordförsök i Rågsved i september 2022 efter en skottlossning. En 23-åring kopplad till ett nätverk i Södertälje samt en 25-årig man från Upplands Väsby som är skriven på adressen där sprängningen sker i Upplands Väsby. 25-åringen har nyligen avtjänat ett fängelsestraff på 3 år och 6 månader för grovt vapenbrott och grov misshandel, samt blev även några dagar efter sprängningen misstänkt för grovt narkotikabrott. Attacken är riktad mot kurdiska räven. 30 januari. Polis och nationella bombskyddet var klockan 09.00 på morgonen på plats vid en adress i Kungsängen på Hallonvägen i Upplands-Bro kommun nordväst av Stockholm. Polisen utrymde 2-våningsplan i flerbostadshuset. En 30-årig man grips och är frihetsberövad. Mannen misstänks vara inblandad i de sena veckornas våldsvåg i Stockholm och misstänks ha tillverkat sprängladdningar som används. Polisen såg spärra ut föremål från bostadshuset och på måndagskvällen uppgavs det att polisen ska ha hittat flera skarpa bomber i den gripna mannens lägenhet under morgonen. 30-åringen greps och misstänkt för brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. Sedan julhelgen har 15 sprängningar inträffat i Stockholmsregionen och enligt flera källor ska flera av sprängladdningarna ha tillverkats med bil- och mc-batterier som utlösare. De misstänkta tros varit bombtillverkare och greken. Vad man hittills ska se med alla gripande och häktningar är att många som är utförare vid dessa våldsdåd verkar vara frilansare. Det vill säga tar beställningsjobb för skjutningar, sprängningar och mord eller hjälper till på andra sätt för betalning, men inte själva är inblandade direkt i konflikten. Eftersom många av dessa är kopplade till helt andra utomstående kriminella nätverk men utfört våldsdåd mot någon sida, så kan det leda till att andra gäng dras in i konflikten och tvingas välja sida, vilket kan leda till en helt ny nivå av förödande förstörelse och våld. Nu när blod har spillts och liv har gått förlorade så ser många insatta inte att någon fred kan göras eller köpas i denna infekterade konflikt. Den så kallade kurdiska räven, Rawa Majid, 37 år gammal, har varit väldigt omtalad i media sedan årsskiftet för sin del i den våldsvåg som har skett i framförallt Stockholm under flera månaders tid i början av året 2023. När en man sitter i sin bil i ett industriområde kommer 2 skyttar fram och avlossar över 20 skott mot bilen. Kort innan denna händelse så började en gängkonflikt mellan kurdiska rävens nätverk kallat Foxtrot på ena sidan och MC-gänget Bandidos på den andra. Polisens teori är att konflikten bröt ut i samband med att man gjorde 2 stora narkotikabeslag på Lidingö och i Älvsjö i februari 2022 och så kallade riskpengar som har vägrats betala för de narkotikapartierna som förlorades och blev beslagtagna. Bara knappt 2 veckor senare skjuts det mot Bandidos klubblokal i Brandbergen i Haninge söder om Stockholm. Ett ögonvittne som kommer körandes in i industriområdet i sin bil beskriver händelsen så här.
Han hörde ett okänt antal smällar och när han kör fram mot en in- och utfart såg han en kille som sprang fram mot Markörgatan med ett automatvapen. Gärningsmannen höjde detta vapen mot ögonvittnet och denne stannade bilen och duckade. Han hörde flera smällar. När smällarna hade slutat så väntade vittnet en stund. Sedan tittade han upp och såg att bilen felmeddelade. Han gasade på och körde bilen fram till vägens ände. Han klev ur bilen och tittade runt på den och han upptäckte att höger framhjul var punkterad och en liten skada syntes på höger framdörr nedre halvan i mitten. Den skjutglada personen såg inte ögonvittnet till någon mer. Killen med vapnet var inte så stor. Han var klädd i en svart luvtröja med luvan över huvudet och ansiktet delvis täckt så vittnet inte kunde se någon del av mannens ansikte. Utredningen visar hur Foxtrot-sidan förberedde dåd mot Bandidos och att Kurdiska räven misstänks ha styrt planerna via chattar. Exakt en vecka efter skottlossningen mot Bandidos i Brandbergen, på fredagskvällen den 4 mars 2022 vid cirka 23:25 kom det in larm om skottlossning på Markörgatan i Brandbergen igen. Väl på plats hittas en 32-årig man livlös i en bil och de tar ut mannen ur fordonet och börjar undersöka honom. Mannen har blivit träffad med ett stort antal skott och en tydlig skada i mannens hals syns bland annat. Man ser samtidigt flertalet skotthål i offrets bil och förardörr och att kulor har gått genom bilen in i ett annat fordon som har parkerat i anslutning till fastigheten. 32-åringens liv gick inte att rädda och han blev mördad ute på gatan väldigt nära det kriminella MC-gänget Bandidos klubblokal. Det finns en misstanke tidigt att fel person har skjutits. Något som polis och åklagare anser vara bevisat senare. Dödsoffret var en 32-årig man som man i polisutredningen inte har kunnat hitta någonting alls som kopplar honom till gängkriminalitet eller något som kan förklara motivet till varför han blev skjuten och mördad. 32-åringen som mördades var frisör och besökte en festlokal som ligger i huset tvärs över gatan från Bandidos lokal. Offret skulle bara gå ut snabbt ur lokalen och parkera om sin bil och då blev han skjuten. Polisens uppfattning är att dådet och skjutningen riktar sig mot en eller flera personer, men inte nödvändigtvis bestämda personer utan snarare själva grupperingen och gänget Bandidos i sig. Dödsoffret hade även en liknande bil samt var lik i sitt utseende till en man med kopplingar till Bandidos. Felskjutningar är tyvärr inte något nytt i Sverige. Det finns ett dussintal exempel bara de senaste åren där gärningsmän felaktigt identifierar måltavlan och skjuter fel människa. I utredningen har polisen inte nått fram till någon namngiven måltavla och enligt åklagaren är det inte ens säkert att det har funnits någon specifik person de var ute efter. Den sammantagna bedömningen är att offret har suttit på förarplatsen i sin bil med förardörren stängd när bilens vänstra sida blivit beskjuten med minst 20 skott. Offret har skottskadats av 10 skott från 2 olika vapen varpå han avlider. Minst 5 skott mot nacken och ryggen, minst 1 skott mot vänster arm, minst 1 skott mot höger arm, minst 2 skott mot vänster ben, minst 1 skott mot höger ben. Nu har det väckts åtal och rättegången pågår för flera av de dåd som kopplas till konflikten. Sammanlagt 5 personer, 4 män och en kvinna åtalas. Det är sedan tidigare känt att Kurdiska räven har nära band till Bronätverket från Upplandsbro samt Zero-nätverket med hemvist i Jobro söder om Stockholm. De åtalade är kopplade till dessa nätverk på olika sätt. De konkreta misstankarna mot Kurdiska räven består av förberedelse till mord i samband med den 18 mars 2022. Han anses ha kontakt med personer som kan kopplas till Bro och Jobro som sedan utför brott på hans instruktion. Kurdiska räven är häktad i sin utevaro för förberedelse till mord i detta ärende. Han befinner sig i Turkiet där svenska myndigheter inte kan nå honom. Kurdiska rävens attacker och konflikten med Bandidos stannar inte upp efter mordet i Brandbergen den 4 mars 2022.
2 veckor senare, den 18 mars, visar utredningen hur Foxtrot-sidan förbereder ett nytt dåd mot Bandidos. Utförarna beväpnar och förbereder sig och åker mot platsen, men avbryter när man får veta att polisen fortfarande har bevakning av Bandidos klubblokal i Brandbergen. Det är den här händelsen som Kurdiska räven är häktad i sin utovaro för förberedelse till mord. 2 dagar senare, den 20 mars, kastar en 16-årig pojke in en handgranat i en restaurang på Södermalm. Samma pojke går steget längre, bara 8 dagar senare. En dag efter att polisen har avbrutit sin bevakning av Bandidos-lokalen förbereder Foxtrot ett nytt dåd enligt åtalet. Beväpnade med 2 automatvapen och en pistol åker en grupp personer mot Brandbergen, men när de märker att de förföljs av polisens spanare leder det till en biljakt tillbaka till Sleipnervägen och bilen kraschar och övergivs. 28 mars. Den 16-åriga pojken som veckan innan kastat in en handgranat på restaurangen går in på Delta Gym i Stockholm och försöker mörda en man som är medlem i Bandidos. En annan person, 54-åriga Fredrik Andersson, avbryter skytten och skjuts samtidigt, själv till döds. Den 16-åriga pojken döms för detta mord och handgranatattacken till ett straff som endast innebär sluten ungdomsvård i 2 år och 11 månader. 1 år senare blir 17-åringen fritagen under ett tandläkarbesök i Södertälje. Han befinner sig på fri fot i en vecka innan polisen fångar in honom igen. En 18-åring från Zero-nätverket i Jobro åtalas nu för mordet den 4 mars 2022 på den 32-åriga frisören. Och enligt åklagaren var det han som sköt frisören till döds. Han var 17 år när mordet skedde och han har tidigare pekats ut som en springpojke i nätverket. Min uppfattning är att i det här sammanhanget så är han en person som går dit andra pekar, säger åklagaren. En 23-årig kvinna åtalas för medhjälp till mordet. Enligt åklagaren var det hon som bokade och betalade skyttens taxi. Det är också hennes bostad på Sleipnervägen i Handen i Haninge som grupperingen har använt som samlingsplats och så kallad tryckarlägenhet, gömställe, innan och efter mordet. Åtalet mot de 5 personerna omfattar också 2 mordförberedelser samt synnerligen grovt vapenbrott. Bland annat har polisen tagit ett pansarskott i beslag. Samtliga tilltalade har tillsammans och i samförstånd innehaft stora mängder skarpladdade vapen, helautomatiska vapen av militär typ med tillhörande ammunition samt ett skarpladdat pansarskott som förvarats i ett flerfamiljshus och i bilar på allmän plats. Därför anser åklagaren att vapenbrottet är synnerligen grovt. Åklagaren menar att polisen sannolikt har avvärjt flera skjutningar under våldsspiralen på grund av sin bevakning av Bandidos klubblokal. Enligt polisen ska konflikten ha upphört när Bandidos har betalat pengar till Kurdiska räven och hans nätverk. Samtliga åtalade kopplas antingen till nätverket i Jobro eller Bro. Nu 18-åriga H är åtalad för mord, förberedelse till mord och synnerligen grovt vapenbrott. 18-åringens deltagande i gärningen har i första hand bestått i att han har varit en av skyttarna. Deltagandet har i vart fall bestått i att han tillhandahållit vapen och med i bilen till brottsplatsen, laddat vapnen och styrt de övriga gärningspersonerna i deras uppsåt. Han ska tillsammans och i samförstånd med andra dödat offret genom att skjuta honom med ett stort antal skott med vart fall en automatkarbin av typen Kalashnikov och en halvautomatisk pistol av märket Glock. Kvinnan, 23-åriga S, är åtalad för medhjälp till mord och synnerligen grovt vapenbrott. Hon ska ha främjat mordet genom att upplåta den lägenhet där gärningsmännen uppehöll sig innan och efter mordet och där vapnen förvarades innan och efter mordet. Hon har därutöver den 24 februari 2022 bokat och betalat taxiresa till bostaden på Sleipnervägen åt gärningsmännen. En 27-årig man är åtalad för förberedelse till mord och synnerligen grovt vapenbrott. 19-åriga F är åtalad för förberedelse till mord och synnerligen grovt vapenbrott. 21-åriga R är åtalad för synnerligen grovt vapenbrott och narkotikabrott.
Det synnerligen grova vapenbrott flera åtalas för avser under 2022 på Sleipnervägen i Haninge i kvinnas bostad tillsammans och i samförstånd olovligen innehaft 2 halvautomatiska pistoler och 2 helautomatiska vapen av militär typ med tillhörande ammunition samt ett skarpladdat pansarskott. Brottet är synnerligen grovt då det rör sig om flera skarpladdade vapen av särskilt farlig beskaffenhet. I slutet av sitt liv var rapstjärnan Einar mycket nära vän med den några år yngre YK, eller Josef Key. Åtal har nu väckts mot 19-åriga Josef Key från Bagarmossen i södra Stockholm. Utöver att Josef Key även fortfarande verkar ha en fortsatt nära relation till Einars halvbror så nämns Einars namn, eller Nisse, flera gånger i denna FUP bland de inblandade. Det framkommer att Josef Key har i samarbete med andra aktörer långtgångna planer på att mörda en framgångsrik rappare från söderort i Stockholm. Flera rappare kommer att vara huvudfokus fortsatt i denna serie. Har detta morduppdrag någonting att göra med mordet på Einar eller handlar det egentligen om något helt annat som pågår fortfarande? Polisen beskriver Dalen-nätverket som ett kriminellt nätverk som bland annat verkar i Enskededalen, Skarpnäck och områdena runt dessa i södra Stockholm. Dock har de även förgreningar i andra områden i landet, bland annat Sundsvall och på Gotland. De ägnar sig åt narkotikahandel, våldsbrott, vapenbrott, utpressningar med mera. Att de är aktiva aktörer i våldsamma konflikter är även ett välkänt faktum genom utredningar och underrättelser. Bland annat det faktum att de ofta har skyddsvästar, även med tunga ilexplattor för att tåla kraftfull ammunition, är också en tydlig indikation på att de är i våldsamma konflikter med andra kriminella. De har under lång tid haft tydlig påverkan på lokalsamhället i främst Enskededalen där de skapar otrygghet och använder våld och hot för att få folk att antingen hjälpa dem i deras kriminella verksamhet eller för att hindra att någon samarbetar med polisen. När man pratar med folk i dalen är det tydligt att de är medvetna om nätverkets närvaro och att många är rädda för att hamna i konflikt med dem. Både föräldrar och barn och ungdomar uppger att individer från nätverket och dess yngre skikt, bland annat med våld och hot, tvingar barn även i mycket unga åldrar, ner kring 12 år, att bland annat förvara och sälja narkotika och vapen åt dem. Polisens uppfattning var att Mario Golzar, a.k.a. Super Mario, fram tills nyligen varit en ledarfigur för Dalen-nätverket och kriminella kring Skarpnäck, Bagarmossen och andra områden i närheten av dessa. Han har med all sannolikhet försett områdena och nätverken med stora mängder narkotika. Dock har sannolikt Mikael Tenesos, a.k.a. Greken, till stor del övertagit hans roll som ledarfigur. Bland annat därför att Mario suttit frihetsberövad och nu bland annat blivit dömd för grova narkotikabrott och sin inblandning i kidnappningen på just Einar. Rapparen Trife beskrivs som en ledande figur inom Dalen-nätverket av polisen. Trife bedöms vara strax under Greken i hierarkin. Han ses ofta med den övriga kärnan, det vill säga de äldre lite högre upp i hierarkin i nätverket. Konflikt med Bagarmossen. Det är med mycket stor sannolikhet att det råder en konflikt mellan kriminella aktörer i Enskededalen tillsammans med Skarpnäck mot kriminella aktörer i Bagarmossen. Dels har kriminella själva uppgett det, utredningar i till exempel skjutningar pekar på det och det finns underrättelser som styrker de här uppgifterna. Nu 19-åriga Josef Key var mycket nära vän med rapstjärnan Einar när han mördades den 21 oktober 2021. Den 13 december 2023 vid klockan 12:10 efter att ha varit bevakad i flera veckor observerades Josef då han kom ut från porten på Masmästarvägen i Bromma. Josef upplevdes nervös och satte sig i en taxi till Märsta
och stannade vid Södergatan. Efter att ha varit inne i en lägenhet så uppträdde Josef nervöst, joggade vissa sträckor och tittade sig mycket omkring. Klockan 12:49 böjde sig Josef ner och la någonting intill ett par krukor utanför porten på Dalgatan. Josef kontrollerades av polis på Dalgatan klockan 12:56 och greps 1:15 i samband med att man kunde konstatera att han har gömt ett vapen, en pistol, utanför porten på Dalgatan. Pistolen var skarpladdad och såg ut att vara av märket Glock. Josefs telefon togs i beslag av polisen och där hittar man senare mycket intressanta saker. Genom yttre och inre spaning kan Josef kopplas till flertalet adresser. Beslut om husrannsakan fattas därför på flera platser. Klockan 13:30 samma dag genomfördes husrannsakan på Masmästarvägen 8 med hjälp av piketen. Dörren forcerades i syfte att säkra bevis i bostaden. I lägenheten befann sig Sebastian samt en annan man. I lägenheten på Masmästarvägen togs ammunition samt narkotika i beslag. På vardagsrumsbordet anträffades en nyckel som spårades manuellt till förråd nummer 9 i källaren. I förrådet anträffades cirka 4 kilo amfetamin, hasch samt ammunition. I samband med att husrannsakan genomfördes på Masmästarvägen i Bromma kom Gasmed och en annan man gående mot port nummer 8. Dessa kontrollerades av polispersonal och medtogs till förhör. Gasmed är samma man som ett halvår senare har sitt namn på en lång dödslista med namn och adresser och han sköt sig ihjäl på en balkong i Ulvsunda den 10 juli 2023. Även Josef Key står med på denna dödslista. I fuppen framgår det att Josef Key har bra kontakt med både nu mördade Gasmed samt Einars halvbror. Efter att ha varit häktade sedan mitten av december 2022 står nu 19-åriga Josef Key och 25-åriga Sebastian åtalade för grovt narkotikabrott för innehav av 4 kilo amfetamin, 3 kilo cannabis, 6500 tabletter med mera. Josef är även åtalad för grovt vapenbrott för innehav av 2 pistoler och förberedelse till mord på 26-åriga rappan Trife samt andra okända personer. När man går igenom Josefs telefon hittar man olika chattar i olika appar gällande olika typer av brottslighet. Det finns ett flertal intressanta chattar som berör den pågående stora konflikten i Stockholm med bland andra användarna Ghost Worldwide, Animal Shopping och El Zorro. Enligt förundersökningsprotokollet är Josef med i en gruppchatt som är döpt till Team Nisse på det krypterade nätverket Signal. Följande innehåll består bland annat av planering och förberedelser avseende ett mord som man vill ska ske gentemot en utpekad målsägande vid namn Trife. I chattmaterialet framkommer det att man flera gånger försöker lokalisera var Trife befinner sig och eller uppehåller sig. Trife uppges ha ett pris på sitt huvud i chattarna och en person som omnämns som Kenzo från Farsta ska lösa Goischen på Trife. Det vill säga lokalisera och eller lura fram Trife så han kan mördas. Utifrån chattmaterialet framkommer det även att planerna ska genomföras den 6 december eller helgen till den 9 december till och med 11 december och genomförandeplanerna fortgår även fram till och med den 12 december. En dag innan Josef grips. Det framkommer vidare att det ska vara 3 stycken körare med 2 stora och ett mindre som omnämns i chattmaterialet. Så kallat 3 körare med 2 stora och en liten. Uppdragsgivaren och beställaren för mordet på Trife är en person med användarnamnet Ghost Worldwide i krypterade chattappen Signal och han ska vara en högt uppsatt man inom Kurdiska rävens organisation. Ghost uppger att denna kan skicka 2 stycken från sig till uppdraget. En person med användarnamnet Bonaparte uppger att denna också kan skicka en från sig för detta uppdrag. Bonaparte uppger även att denna kan ordna med uppdraget och den så kallade ruschen och ordna med en så kallad tryckis, det vill säga en lägenhet där man kan gömma sig efter mordet, samt Voi-elskotrar. Ghost Worldwide uppger vidare att de också har elsparkcyklar som är trimmade rawbags och tryckisar som kan lösas ganska snabbt.
Ghost Worldwide förmedlar informationen vidare till Joseph Key och Joseph Key uppger att han vill sköta hela uppdraget själv. Den så kallade Ruschen själv tillsammans med sina killar eftersom han inte litar på några andra. Ghost okejar det och lovar även Joseph Key att det inte kommer bli någon dubbel-goish eller dubbelluring gentemot Joseph Key från Ghosts håll. Ghost skickar en video till Joseph Key på ett stort parti med misstänkt hasch som är förpackat och har olika märken-logotyper på förpackningarna av bland annat märkena Banana Kush och Pablo Escobar. I chattmaterialet framkommer det även att den så kallade sutten måste lösas. Enligt chattmeddelanden mellan Ghost och en person med användarnamnet Animal Shopping som ska vara kurdiska räven samt av en fråga från Joseph Key framgår det att sutten ska lösas den 12 december 2022. Vidare skriver Ghost den 9 december på kvällen att han ska ge en splitterny Glock-pistol, en Glock 19 till Joseph Key och skickar en bild på en pistol som liknar en Glock samt ett meddelande att det är en present till Joseph Key. Ghost skickar sedan en bild på ett större vapen till Joseph Key och skriver bland annat att haha, titta denna Bram, vi kan spraya hela Skarpnäck med den här. Grand Power den heter. Vidare den 12 december skriver Joseph Key till Ghost att han ska säga till den så kallade TP:n att ta det imorgon istället eftersom Aina skummar sig. Ghost skriver sedan att bilen redan är packad och undrar om det är möjligt att ta emot nu. Och Joseph Key okejar det och skriver sedan 1941 12 december att han väntar på TP:n. I chattmaterialet framkommer det även från Ghost att en så kallad jappning, skjutning, mord måste ske eftersom en rappare påstås ha lagt grova rader om Nisse, alltså då Einar, i en TikTok-video. Både Ghost och Joseph Key frågar sig om vem denna rappare är. Användaren Ghost påstår även när han chattar med Joseph Key att någon från gänget 23 Street i Farsta har kontaktat honom och frågar varför han har problem med Trife. Något Ghost inte ska ha svarat på. Han påstår även att han har hjälpt dem mycket sedan han frågar dem om det här med Nisse, alltså Einar. Ghost skriver också att enda anledningen till varför kurdiska räven finns med i fuppen för kidnappningen på Einar var att någon från Vårby skickade en bild på Einar på krypterade chattar och frågade kurdiska räven vem det var och då svarade kurdiska räven att han är rapparen Einar. Inget mer än så ska det ha varit enligt Ghost. Han skriver också att kurdiska räven är ju Upplandsbro och att de var vänner med Nisse, alltså Einar. Han säger också, du vet alla vill smöra för oss, alla vill vara bra med oss, så jag får höra mycket från allt och alla. Men de är bara brickor i ett spel. Det är bara Upplandsbro, Jobro, Hässelbystrand och Solna som är med oss till döden. Sen nu ni börjar också bli så med oss, alltså som Joseph Key och andra från Bagarmossen tillhörande hans kontaktnätverk, börjar bli nära Ghost och kurdiska räven. Användaren Ghost ska ha kommenterat och pratat om en tråd på Flashback, där i ett annat fall i de krypterade chattarna för en FUP angående ett mord verkar som att Ghost är ute efter någon i första Fagersjö-nätverket där den så kallade goaren Kenzo ingår i. Ghost säger följande om situationen. Hej Bram, det här är lite knas ändå. Det var Kenzo som skulle lösa goersen på Trife och dem. Och nu, om man ser den här Flashback-tråden och han ser vad jag skrivit där. Jag har skrivit alltså hans ops, jag har sagt mina vänner i Farsta och sånt. Och det är Kenzos vän man diskuterar om och plockar gärna i. Han kommer tänka att jag har dubbelspelat med han eller något. Han kommer säkert undvika eller inte vilja göra goersen. Han kanske går och japp Trife själv, men vi får se. Jag tror inte han har läst den så jag ska stressa han att vi kör. Tror ni Joseph Key blir fälld för det han står åtalat för? Och tror ni motiveringen för mordet på rapparen Trife har med mordet på Einar att göra överhuvudtaget eller något helt annat? Slut på del 1. Vill ni att vi går igenom hämndattacken mot Joseph Key utfört i början av året av en rappare samt ytterligare gå igenom händelserna och innehållet i de krypterade chattarna? Skriv det i kommentarerna och gilla videon samt prenumerera på YouTube-kanalen nu om ni vill ha del 2.
I mars 2023 grips 3 män i en bil vid Östbergabackarna i Östberga i södra Stockholm. Männen är maskerade och beväpnade. Dagen efter grips en 22-årig man tillhörande gänget 23 Street, 23ST från södra Stockholm i norra Stockholm. Han är maskerad och har precis slängt ifrån sig en pistol. Efter gripandet genomförde polisen en digital tömning av den gripna 22-åringens mobiltelefon och återfann då en lång lista med namn och adresser. En man sköts ihjäl på en balkong i Ulvsunda i västra Stockholm den 10 juli 2023. Den mördade mannens namn fanns bland annat med på den här listan. Det har kallats en dödslista och enligt polisens bedömning är det en lista bestående av vad Greken och Dalen-nätverket anser är deras fiender. Flera av namnen kopplas till Foxtrot-nätverket eller andra nätverk som stöttat kurdiska räven i konflikten. Sedan slutet av 2022 har en extremt våldsam och blodig konflikt uppstått mellan Greken, Dalen-nätverket på ena sidan och kurdiska räven och Foxtrot-nätverket på den andra sidan. Och den pågår fortfarande. Ena sidan i konflikten är centrerad kring nätverket Foxtrot, vars kärna består av kurdiska räven och hans förtrogna. Nätverkets brottslighet styrs från utlandet och består huvudsakligen i organisering av storskalig narkotikasmuggling till Sverige för vidare distribution till andra kriminella aktörer och nätverk. Främst i Stockholm men även nationellt och internationellt. Bronätverket och Zero-nätverket, 2 lokala kriminella nätverk med bas i Bro i norra Stockholm respektive Jobro i södra Stockholm, har sedan tidigare fungerat som utförare åt nätverk Foxtrot, så också i en föreliggande konflikt. Till nätverk Foxtrots centrala allierade har även ett antal individer som knyts till nätverk May, eller May-nätverket. Detta nätverk har en mindre tydlig geografisk bas, men är bland annat verksamma i södra Stockholm. Samtliga dessa 3 nätverk är huvudsakligen verksamma inom narkotikahantering och våldsbrottslighet. Den andra sidan i konflikten är centrerad kring Dalen-nätverket som har sin bas i Enskededalen och närliggande områden i södra Stockholm. Nätverkets brottsliga verksamhet sträcker sig även till andra delar av landet, däribland Sundsvall. Flera tongivande och konfliktdrivande aktörer i nätverket befinner sig under längre perioder i utlandet och styr brottsligheten därifrån. Den huvudsakliga brottsliga verksamheten består i narkotikahantering och våldsutövning. Nätverket importerar och distribuerar narkotika i en omfattning som kan uppfattas som ett hot mot andra aktörer på marknaden, däribland nätverk Foxtrot. Dalen-nätverket har i konflikten samarbetat med en konstellation som tidigare tillhörde nätverk Fagersjö-Farsta, men som bröt sig loss efter en intern konflikt. Konstellationen som av polismyndigheten benämns som nätverk Peppar, men gänget själva går under namnet 23 Street, 23ST, och de är framförallt verksamma inom narkotika och våldsbrottslighet och har sin bas i området kring Farsta i södra Stockholm. Om man går igenom namnen på den så kallade dödslistan, som enligt polisens bedömning är en lista bestående av vad Greken och Dalen-nätverket anser är deras fiender, så kan man konstatera att bland annat personer från May-nätverket, NBA-nätverket, ett gäng i Hagalund, Farsta Fagersjö-nätverket, Bronätverket, Zero-nätverket samt personer från kriminella nätverk i bland annat Flemingsberg, Bagarmossen och Älvsjö med mera anses vara på motståndarsidan. Så mitt under den pågående röda konflikten i mars 2023 ska en nu 24-årig man, Furkan, från May-nätverket mördas. Han ska bli lurad till en plats i södra Stockholm av en så kallad goare
så han där kan skjutas ihjäl. I mordteamet eller mordkommandot bedömer polisen att det har ingått 4 personer. Mordet skulle utföras den 19 mars 2023 i Östberga. Teamet består av 4 gärningsmän där en utav dem har rollen som goare, 2 utav dem anses vara utförare, skyttar och den 4:e personen en flyktbilsförare. Polisen blir den 19 mars beordrade till Östberga med anledning av maskerade män som observerats inne i en hyrbil. Polisen får syn på den misstänkta bilen när de står på Östbergabackarna och lägger sig framför bilen och sätter igång stoppfunktionen på polisbilen för att stanna bilen. De tar ut föraren i bilen, identifierad som Khalid, född 2003. Khalid har på sig mörka kläder, en svart dunjacka med huva. En annan polis springer fram till vänster bakdörr och öppnar dörren och tar tag i vänster arm på mannen som sitter där. Det visar sig vara en man född 2002 och han har luvan på sin jacka uppdragen samt någon form av buff, halvt uppdragen över ansiktet. Samtliga kläder var svarta, mörka. Totalt hittas 2 vapen i bilen. I övrigt beskrivs händelseförloppet i detalj i förundersökningen. 3 unga gängkriminella från Linköping som inte har några personliga kopplingar till den 24-åriga måltavlan ska ha fått i uppdrag att mörda honom. Den 19 mars ska de åka till en adress i Östberga i en hyrbil. Med sig hade de 2 laddade Glockpistoler och maskering, men istället för att utföra uppdraget grips de av polis. Enligt åklagaren är det lätt i bevis att de hade för avsikt att mörda. Problemet med förberedelsebrott är förstås att bevisa vad gärningsmännen hade tänkt göra innan de faktiskt gjort det. I uppgifterna framkom det att måltavlan Furkan skulle titta på en lägenhet i närheten av Östbergabackarna och på så sätt bli ditlurad av en påstådd lägenhetsuthyrare, Patrik. I samband med den händelsen greps 3 beväpnade personer i närheten av den påstådda lägenheten dit måltavlan skulle. 24-åriga Furkan ska ha varit helt ovetande om det gripande som skedde den 19 mars. Han hade med kort varsel ställt in sina planer på att titta på lägenheten i Östberga. Däremot ska han ha varit mycket angelägen om att få tag i en lägenhet, så när han fick ett erbjudande om en annan lägenhetsvisning från Patrik dagen därpå tackar han ja. Eftersom mordpatrullen från Linköping misslyckats och gripits ska man snabbt ha gett det nya uppdraget till 2 unga nätverkskriminella i Stockholm, det så kallade 23 Street-gänget från Farsta i södra Stockholm. Furkan fick ett nytt erbjudande om en lägenhet i Bromma. Polisen följde Furkan från Fittja i riktning mot Bromma 20 mars. Vid Spångavägen, Bällstavägen vid klockan 19:15 stoppade polisen Furkans bil. Vid stoppet kunde en av poliserna se adressen Styresman Sanders väg inlagt i Furkans telefon. Platsen där stoppet av Furkan verkställdes ligger endast på 450 meters avstånd från adressen. Polispersonal bestående av 2 piketpoliser, en civil ingripande polis samt 4 dolda spanare begav sig snabbt till adressen och man kunde se att 2 män på varsin elsparkcykel uppehöll sig utanför porten till lägenheten på Styresman Sanders väg där måltavlan skulle. De 2 på elsparkcyklarna var maskerade och mörkklädda. De verkade titta sig runt omkring och var vaksamma. Då männen skulle gripas flydde de. Den ena mannen, senare identifierad som Jay, tappade ett vapen som landade framför en av poliserna och Jay greps endast cirka 50 meter från porten Styresman Sanders väg efter en kort jakt. Jay greps på plats klockan 19:30. Den andra maskerade misstänkta gärningsmannen sprang från platsen efter att ha kastat sin elsparkcykel mot en polis. Den mannen lyckades fly från polisen. Längs med flyktvägen som den vid tillfället okända mannen sprang hittades ytterligare ett vapen. Polisens förfrågning om taxikörningar väl överensstämmande i tid och plats i den riktningen den andra gärningsmannen sprungit gav en träff. Till Taxi Stockholm inkommer en bokning klockan 19:47 via operatör i namnet Adam den 20 mars till Björketorpsvägen 11, norra Ängby.
Resan startades klockan 19.52 och avslutades 20.05 på Askingsbacken. Taxichauffören beskriver mannen som satt i taxin som en kille iklädd svarta kläder, bar någon typ av munkjacka med luvan uppdragen över huvudet. Smal kroppsbyggnad, omkring 20 år och uppskattningsvis 170 cm lång. Taxichauffören uppger att mannen pratade ryska. Han pratade i telefon under resan. Föraren berättar att killen satte sig i baksätet och slängde direkt fram en 500 kronors sedel. Han skulle först åka till Enskede. Han säger Globen, men ingen specifik adress. Men ändrade sig och ville istället åka till Sumpan och anger adressen Askingsbacken. Taxibilen har övervakningsfilm, vilket poliser har fått in stillbilder från. Bilderna på mannen i taxin har kunnat identifierats som 23-åriga Scar. Välkänd i dessa sammanhang och före detta väldigt nära vän med rapparen Einar som mördades i oktober 2021. Och väldigt många rykten har florerat runt Scar genom åren och hans eventuella inblandning i mordet på Einar. Tidigare tillvägagångssätt från grupperingen Dalen-nätverket vid grova våldsbrott har påvisat att man frekvent använt sig av taxi för att transportera gärningsmännen till och från brottsplatserna och att den som har bokat taxikörningarna ofta varit någon annan än gärningsmännen själva. Polisen på grova brott anser att ärendet är ett tydligt exempel på hur mord i gängmiljön planeras. Man styr upp utförare utan någon tydlig koppling till måltavlan. Man fixar en goare, det vill säga någon som lurar måltavlan till en speciell överenskommen plats eller rapporterar till gärningsmännen vart offret exakt befinner sig vid en tidpunkt. Vapen och en lägenhet som reträttplats, en tryckarlägenhet eller en tryckis. Men i det här fallet lyckades polisen stoppa dem 2 dagar i rad. De som döms för händelsen vid Östbergabackarna den 19 mars 2023 är 2 21-åringar och en 19-åring, samtliga från Linköping. Samtliga är välkända av polisen sedan tidigare och en av männen friades så sent som förra året av hovrätten efter att i tingsrätten har dömts för det uppmärksammade mordförsöket i Linköpingsstadsdelen Ryd 2021. Södertörns tingsrätt dömer samtliga 3 Linköpingsbor till fängelse i 7 år för förberedelse till mord och grovt vapenbrott. I samma mål, men för mordförsöket dagen efter, den 20 mars i Bromma, där han greps på bar gärning på platsen, döms även 22-åriga Jay från gänget 23 Street från Stockholmsområdet för samma rubriceringar och även han döms till fängelse i 7 år. Den 24-åriga måltavlan som klarade sig 2 dagar i rad har varit tongivande inom den organiserade brottsligheten i södra Stockholm i flera år och hans gäng har kopplingar till den kurdiska räven enligt åtalet. Det framkommer även i förundersökningsprotokollet att Scar inte har kunnat förhöras i målet då han befinner sig utomlands igen.